hjärnanknytning. Vill du koppla vidare? Ja, det var Börje Svensson. Hallå? Du har just nu kommit till en telefonkö. Hallå? Claes Karlsson svarar inte just klar. Nu. Du upptagit din telefon. Ett ögonblick så kopplar vi vidare ditt samtal. Hallå? Personen du försöker ringa svarar inte. Svara. Och god försök om en liten stund igen. Sluta leka med telefonen. Sluta leka med telefonen. Ja, det var Bengt Pettersson. Bengt Pettersson är ute för tillfället. Ja, det var Banverket. Är det med Birger? Jag kan hjälpa till med någon vidare. Välj själv vad som ska ingå i ditt abonnemang. Med direktval når man ditt nummer från alla publika telenät. Du kan även välja ett abonnemang då du nås endast inom Banverkets eget telenät. Vi har också en rad tilläggstjänster som gör din telefon ändå mer användbar.